Okej, då ska vi se om vi har ljud och allting med oss här. Och som sagt, Mohamed Ali Khan och Emil Wahlström här på scenen. Vi börjar med dig, Mohamed. Och vi måste ju börja med att höra hur det är med dig efter den här matchen. Jo, det är bra nu. Det är bra nu, men det var ett par smällare. Var det på samma ställe som du fick smällan? Ja, baksida knät är högt till lite. Så att man tror nog byta. Men det är okej, så det blir ingen längre om licens på det här. Ja, vi får se här imorgon hur det blir. Vi ska kanske träffa läkaren imorgon. Och vi går till matchen då. Hur upplevde du matchen från din position idag? Jag tyckte vi hade god kontroll på matchen. Vi har många målchanser. Jag tycker vi ska avgöra kanske lite tidigare. Vi gör ganska bra match. Helsingborg är ett bra lag, de leder allsvenskan. Men det är synd att vi inte får med oss 3 poäng. Mm. Det är ju 7 matcher kvar för Häcken här nu. Hur ser du på de här sista matcherna nu? Ja, vi vill ju hamna så högt upp som möjligt i allsvenskan. Så att vi kommer köra på så gott det går. Härligt. En applåd tycker jag för Mohamed Ali Khan. Ja, Emil, hur upplevde du matchen? Du började vid sidan om idag och kom in de här sista 20 minuterna. Första halvlek var riktigt bra. En av de bättre halvlekarna år, skulle jag säga. Kanske ska jag leda med 2-3 bollar. Tyvärr får vi inte in dem och det blir jobbigt när man inte får det andra målet. Ett mål, inget att luta sig på, så får de lite tryck och så får de in en boll. Det blir jobbigt, men första halvlek riktigt, riktigt bra. Kan du peka på något speciellt som skillnaden är mellan första och andra? För i slutet av andra så känns det som att ni går ner en del. Är det orken som tryter eller vad är det? Jag tror det sitter mer i huvudet det där. Vi har haft ledningen, vi känner att vi kanske ska göra några mer mål och lite besvikna att vi inte får in det. Och så får de lite medvind och det är så jämnt i allsvenskan. Som Max säger, de leder allsvenskan, ett bra lag och det är små marginaler. Får de lite medvind så är de bra. Har vi medvind så är vi bra. Det är det. Jag pratar med Mac här om skador. Du är precis tillbaka efter en skada. Hur är din status? Fotbollsmässigt är jag väl på gång. Styrkemässigt och så är det nog bättre än innan jag blir skadad. Konditionsmässigt och styrkemässigt har jag byggt på mig. Tappat några kilo som jag inte borde haft. Och lagt på mig några kilomuskler istället. Så att det är bättre. Det är bara att få in lite matcherfarenhet. Och de kan vi behöva nu i resten av matcherna här nu? Ja, absolut. Okej, Emil Wahlström, Mohamed Ali Khan. Och nu då blir det ju autografskrivning här. Det ser som får rätt kort här också. Det är du, Emil, va? Just det. Och då är Mohamed. Ja. Ställ er här framme i kön så får ni kort här framme också. Och sen är ni välkomna upp på scenen nu.